Det här kan vara sista året att köpa Tesla till ett bra pris. Idag ska vi gå igenom rapporten de släppte igår. Vi ska titta på vad som sas i deras earning call, titta lite på aktien och gå igenom lite keypoints och egna funderingar. Men jag tycker vi sätter igång direkt så vi sparar vår bådas tid. Så vi börjar med att titta på lite vad de sa i deras earning call. Det här var ju med Elon Musk och några andra executives som det så fint heter. Produktionen var i linje med deras guidning. Historiskt sett har jag förstått att den brukar faktiskt vara det. Tråkigt dock var att vi inte fick någon guidning nu direkt. Det pratades endast om att det skulle kunna bli lite mindre. Vi ska komma mer in på det, varför det är så, lite senare. Men däremot så växte deras energilagring väldigt, väldigt fort. Det var vi även inne på i den här inför Tesla-rapport-videon, tror jag vi var, när vi gick igenom deras förra rapport. Se att den växer enormt fort och det gjorde den även den här gången. Fortfarande inget som driver jättemycket ekonomi till företaget förstås. Men vi hade även rekordspendering på nya projekt och det här är ju väldigt, väldigt optimistiskt. Verkligen någonting jag blev glad av att höra. Teslas affärsplan egentligen är väl att revolutionera världen med en massa nya coola produkter. Och även det ska vi komma in mer på senare här. Inte gå händelserna i förväg. Men helt enkelt så spenderar de väldigt mycket på research and development och det är fantastiskt bra. I det här fallet är det mycket liksom Model 2 som är på väg. De pratade även om att de var liksom mitt mellan två sådana S-kurvor. Jag kan rita bara så ni förstår. En S-kurva då, det är ju en kurva som går så här, säger vi. Det den visar är ju att i början till exempel i Teslas fall, då kanske man har lite svårt att komma igång med produktionen. Man testar sig fram lite, får det funkar. Sen när det väl funkar här i mitten då, då blir det som en exponentiell tillväxt. När det går otroligt fort innan man kommer liksom till sin mål eller liksom någon form av stopp i den produktionsmängden. Det kan ju vara kanske att man får liksom slut på efterfrågan. Att man liksom inte kan sälja 10 miljarder bilar till 8 miljarder människor eller någonting annat. Men vi ska inte gå in för mycket på det. Poängen i alla fall är bara att vi är mitt emellan två sådana S-kurvor. Förra var ju när Model 3 och Y började gå globalt och det har ju drivit Teslas värde något så enormt på sistone. Vi ska titta mer på grafen också sen. Så det säger sig självt att det här är väldigt intressant då. Skulle vi se en till sån explosiv tillväxtvåg är det ju bara en tidsfråga innan vi börjar prisa in det och därmed skjuter upp kanske i kursen då. Det är förstås inga garantier och mycket kan ju hända. Det kan även vara så att vi kanske snarare bara minskar i P-talet som historiskt har varit hyfsat högt Tesla. Vi ska inte gå in för mycket i det. Vi ligger även långt före, tyckte de. Vi pratade om Tesla version 12, full självkörning idag. Har lämnat betafasen och nu kommer alla i USA få tillgång till den här självkörningen. Som kommer liksom lägga grunden helt för dels robotaxis men även Tesla Optimus-botten. Tesla Optimus-botten kan man ju säga är en Tesla med i kroppsformat. Båda har ju liksom samma fundamentala träningsteknik, gör liknande funktioner men har liksom olika utföranden. De pratade om att de här hårdvarorna som finns i Teslorna, då, alltså kamerorna och delvis även datorchippen, har utvecklats från till exempel 3 till 4. Men att de ändå liksom kan få ut väldigt mycket av de här äldre treorna som nu är 7 år gamla. Och att det liksom är väldigt viktigt potentiellt för framtiden. Jag började fundera lite på om de liksom hintade där för Optimus. Hur man verkligen kan göra det mesta av lite. Och få ut väldigt mycket till skillnad från konkurrenter med det man har. Sen kommer vi in på den här generation 2 då. Robottaxis eller liknande. Lite mindre bilar. Teslor är ju fortfarande dyrare än många alternativ. Trots att de säljs i rekordmängder. Tesla Model Y var ju liksom mest sålda bilen, inte bara elbil utan liksom mest sålda bilen överlag. Och det är ju ett gott tecken för framtiden, men man behöver ju även komma ner i prismässigt. Det finns ju som en väldigt stor skillnad mellan att någonting är prisvärt och att det är liksom affordable. Även om någonting är det absolut mest prisvärda, det kanske kostar dubbelt så mycket men det är 10 gånger bättre, så måste man ju ändå ha råd med det. Ibland får man helt enkelt nöja sig med det under och det är lite det de fokuserar på, att komma ner i pris. Efterfrågan är ju liksom inga konstigheter. De har ju börjat gjort lite reklam, sett hur det funkar och det funkar ju decent. De nämner att de inte vill spendera för mycket pengar på reklam för just då att det finns liksom andra mer begränsande faktorer än det. Om vi går vidare här och fortsatt på generation 2-bilarna. Han är ju väldigt optimistisk för dem, Elon. Det är även jag förstås. De här skulle kunna börja tillverkas sent nästa år redan. De flyttade produktionen från att börja i Giga Mexico då, till att göra det här på Austins produktionslinje. Så att ingenjörerna kan liksom jobba med den, speciellt i början.
Det läste även i Elons självbiografi, som han inte skrev själv visserligen, att just det är många av de här grundprinciperna som kan ha varit framgångsrika för Tesla än vad de är att ingenjörerna som skapar designen och produktionstekniken även jobbar med det, så de liksom ser first hand vad som funkar och inte. Så det här kommer ju prisas in då, som sagt, någon gång. Man brukar ju vanligtvis prisas in ungefär 18 månader i förväg. Och slutet av nästa år, om det kommer igång, det börjar ju snart bli 18 månader kvar bara. Dock får man ju ha med sig förstås att till exempel Model 3 hade ju en väldigt tuff start. Det var ju liksom 3 år av kaos innan det liksom kom igång. Så bara för att de börjar om snart 18 månader kanske, förhoppningsvis, så behöver inte det betyda att det liksom kommer vara inprisat då. Snarare kanske att man prisar in kaoset, vad vet jag. De underströk att de skulle kunna bli de mest värdefulla bolaget. Inte att det är en självklar väg, eller lätt väg heller för den delen, men att det finns en väg dit. Det skulle innebära är ju då att vi utpresterar Apple. Apple är det största bolaget, nu ungefär 6 gånger större än Tesla. 4, 5, 6 gånger större än Tesla. Och Apple brukar också generellt sett utprestera börsen. Så skulle Tesla, menar jag, bli det största bolaget, behöver de ju utprestera Apple som utpresterar börsen. I alla fall historiskt. Så att det skulle vi gärna vilja se som håller Tesla-aktien. Någonting negativt däremot, ser lite på båda sidorna. De här Dojo-datorerna, superdatorerna, som används för träning av full självkörning, är ju många som har pratat om att det skulle kunna vara en stor drivande kraft. Det pratade han ner lite grann. Han sa att det liksom var väldigt låg chans att de kommer bidra enormt, men om de bidrar skulle det vara massivt. Vi börjar komma mot slutet här innan vi ska gå vidare till de andra delarna, så häng med lite snabbt. De adresserade även Elons den här 25%-frågan, att han skulle vilja äga mer av Teslas aktie. Hans mål är inte att liksom ha full kontroll ifall han blev galen då, som han sa, utan mer ha väldigt kraftigt inflytande. De har haft liksom en lite tråkig historik med utrustningar och sådana där risker som kommer med att inte ha markant stor kontroll över företaget. Optimus Timeline, den här roboten som skulle kunna bli större än allt annat i Tesla kombinerat. Elon undersöker hur vi ska lägga vikt på att Tesla är mer ett robot- och AI-företag än ett bilföretag. Och blir hans Optimus Prediction sann då, vilken det skulle kunna bli, så kommer det sant inställa sig. De sa ju att den skulle kunna börja i slutet av nästa år även den. Eller i alla fall nästa år, börja med några skeppningar. Får se hur det går, det var extremt många osäkerheter, mycket som kan ändras, så att det är ju inga garantier där förstås heller. Om vi går vidare då till vad vi hade förväntat oss, vi kan kolla på Meet Kevins här e-hack. Den här kan ju ni gå in och kolla på själva, jag tänkte jag kan länka den. Då är det lite om vi träffade eller inte. Sån här typ av fundamental analys när man kollar på massa värden och förändringar är ju kanske inte där jag fokuserar mest, utan jag gillar om jag ser det övergripligt. Sånt här kan ändras från månad till månad, men gå in här om ni är mer intresserade av det. Kort i alla fall så missade vi ju våra estimat. Följ på rapporten, så titta på det mer sen. Även om vissa saker var bra. Jag personligen tycker att det var en ganska optimistisk rapport, just med att de lägger så mycket fokus på vad vi har framför oss. Att de lägger mycket research and development pengar på att utveckla nästa produkter. Också att de fokuserar liksom på att sätta sig själva upp för framgång i nästa period och nästa S-kurva. Det är också så att Tesla är ju lite recessionsresistent skulle man kunna säga. Och det visar de ju nu att det går hyfsat bra fast det är tuff ekonomi. Dock är de ju inte helt klara från räntor. Det påverkar ju bilbranschen nå så enormt. Vi såg ju innan rapporten, tittade vi på tydliga mönster på att vi generellt sett har fallit, gått sidledes eller stigit lite grann. Alltså att typ snittet då inte har varit jätteoptimalt för Tesla-rapporter. Och även nu då, om vi går in och tittar här, så ser vi att vi på marknadsöppningen, efter marknadsstängningen blir det en ner 7%. Följt av den här redan negativa rörelsen vi har haft på 20%. Det här är inte jättebra. Vi var inne även i det i den här videon, eller om det var en tidigare, att vi som har väldigt ont om stöd på nedsidan helt enkelt. Jag kan faktiskt gå in och kolla här på nytt bara. Vi har ju en FIB här nere på 175, vilket vi börjar närma oss i obehagligt tempo. 192 där ser ut att öppna idag.
Vi har ju heller inga tydliga stöd. Vi har ju en liten peak här på 194 och det är ungefär strax under den vi ser ut att öppna. Kan vi orka oss upp skulle vi kunna bilda någon ny botten. RSI är ju lågt också men ser kanske inga direkta divergenser. Även om den antagligen kommer falla ner lite lägre så kommer det slopa den chansen vi hade på att få en liten divergens här. Vi är under bull market support band och det är många indikatorer som tyder på att det kanske inte är superbra och att vi har lite kvar att falla. Men vi får se. Vi kan nog hitta någon botten så småningom i år någon gång i alla fall. Vi tittade på att man skulle vilja se, eller jag tittade på att man gärna inte skulle vilja ha sett någon botten. Vissa av de här sakerna har ju liksom sjunkit förra året i alla fall. Och det är ju förstås inte optimalt. Vi såg ingen sån botten nu utan vi fortsatte gå ner lite på dem. Men jag tror att det kan ändras nu det här kommande året när vi förväntar oss rate cuts. Även om förstås rate cuts som vi har varit inne på inte alltid är någonting optimistiskt. Eftersom att det lite grann tyder på att någonting i ekonomin gick sönder. Hur som helst borde det vara bra för Tesla. Så vi kan gå in och kolla lite här på rapporten. Om vi går in på highlights bara så ser man ju alla siffror här. Kan länka till den här rapporten också för er som är intresserade. Egentligen är det ju mest saker vi redan har sett. Och vi var inne och tittade på den här lite i förra videon. Det blev ju liksom inga sjuka ändringar. Nästan 2 miljoner bilar tillverkade år 2023. Väldigt bra, upp 35%. De har ju, man vill ju kanske se 50% hade varit kul. Och det kan just vara att vi är mitt emellan två S-kurvor nu. Så att vi är på den här avstagneringsfasen där det inte växer lika fort som det har gjort eller förhoppningsvis kommer att göra. Men kollar vi på bara 2019 som var liksom 4 år sedan typ. Var vi nästan nere på, och vi var väl bara på 20% av det vi är idag. Det är ju ganska fascinerande faktiskt. Solenergin då, den gick ner 36% i år jämfört mot förra året. Inte jättebra, men storage upp 125%. Det är ju starkt gjort. Det är ju som sagt då ingen superdrivande faktor ännu. Men förstås en av många saker som tillsammans blir bra. Superchargers i sig kanske inte bidrar till värdet. Men att se dem öka är fantastiskt. Det gör ju att många fler vill köpa Teslor. Det är ju en stor nackdel med elbilar. Det kan ju vara det här med just laddningssituationen. I alla fall den upplevda sådana. I praktiken är det väl sällan ett bekymmer. Men många som ger sig in i elbilar har ju det här som potentiell fråga liksom. Så att vi ser det här utöka sig bara bättre. Sen vill vi förstås se att tekniken ökar också så att det blir förbättras. Så att det går lite snabbare och så vidare. Tittar vi på full självkörning mil så fortsätter ju den stiga upp här. Det är ju fantastiskt bra. Vi är uppe på 700 miljoner miles tror jag det är. Ja, precis. Självkörningen tränas ju och i dagsläget är den väl liksom väldigt bra och han pratade om till exempel när man själv som människa lär sig köra bil så i början kräver man ju nästan all ens hjärnkraft för att lyckas köra men sen efter några år kanske man kan sitta och ha en djup diskussion medan man kör som nästan på autopilot. Samma blir det lite för de här neural netsen att ju bättre tränade de är ju mindre kraft, ju mindre energi kommer gå åt att liksom göra samma prestanda, liknande prestanda i alla fall. Sannolikt kanske det förhoppningsvis även bättre för datorerna. Och varför det är viktigt är just för att när man kanske har lite, dels kommer det kanske då dra mindre ström, sådana saker, men det har man ju även redan nu kommit ner på bra nivåer. Men det kommer också generellt sett bara vara en bra grej att det inte krävs så extremt mycket prestanda för det. Det kommer ju underlätta även för Optimus-roboten, robotaxisarna, och kunna liksom frigöra mer energi. Han pratade om att man skulle kunna använda, inte energin då, men prestandan i datorerna, i bilarna, till så här basic AI-tasks när de inte är kör, när de inte används. Typ när de står i garaget och har lite av en serverfarm i bilen skulle man kunna säga. Energy storage-grafen, otroligt upp. Profit fortsätter upp här. Vi blev profitable 2022 och nu fortsätter vi dubblera den nästan. Väldigt fin trend. Bilder behöver vi inte titta så mycket på. Det har vi inte med rapporten att göra. Men det är ändå fint. Så vi kan ju ta det här lilla tillfället att njuta av och se produktionen här. Speaking of which, Cybertruck är ju inte jättedrivande ännu. De pratade om att det skulle ta ett tag att rampa upp den upp till sitt target på typ 250 000. Det är ju i framtiden i alla fall inte ens 10%, så att det kanske då inte då heller kommer bli en drivande faktor.
Men jag skulle ändå argumentera att det är ju en fantastisk reklam som åker runt på vägarna. Det finns ju liksom exempel i historien när produkter har blivit som att man förknippar det med ett företag och att det gör det känd, som iPhone med Apple, kanske Nike-skor, vad vet jag, inte min specialitet direkt, men jag tror ni förstår poängen. Här har vi också massa intressanta, roliga grafer. Vehicle deliveries till exempel. Det här tror jag är, ja, precis, per kvartal då. Fortsätter stiga lite, inte så snabbt som det kanske alltid har gjort. Operating cash flow ser riktigt bra ut. Net income, det här var jag inte med på faktiskt. Det var ju fantastiskt bra. Jag vet inte vad som hände här faktiskt för att kunna tredubbla förra året och typ dubbla all time high i Q4 2022 då. Det var intressant. Jag kommer för idag till det som inte är min specialitet. Vill ni veta mer om det här, rekommenderar att gå in på antingen i här, kanske kolla på mitt Kevin eller någon annan svensk finansanalytiker som har mer erfarenhet i det här än vad jag har. Så jag ska inte ens försöka ge mig in på att låta smart här. Jag tror dock vi stannar där. Kul att ni hängde med. Prenumerera gärna på kanalen och lämna en like, så tycker jag att vi ses i nästa video. Hej!